Hej allihopa och välkomna till en ny video med mig, Lukas Gummesson. Vi har början utav FIFA, vilket betyder skådbildningstider. Och folk är lite osäkra, folk byter mycket lag och sånt där. Så jag tänkte presentera en 400k ungefär, beroende på vilken konsol ni är på. Den är ungefär 400k på Xbox och ungefär 460 på PlayStation när jag spelar in det här i alla fall. Men innan vi hoppar in i videon så skulle jag uppskatta om ni lämnar en subscribe och en like på videon för mer sån här typ av content. Och säg gärna vilka typer av lag ni vill att jag ska bygga, lite dyrare, lite billigare, lite medel, som jag tycker ändå 400k är. 400k är någonting som de flesta i alla fall har för att kunna bygga en skåd. Och om ni inte har det, spela på, kämpa på, bara kör. Och berätta gärna även hur er packlock har varit i år. Vem är den bästa spelaren ni har packat, så lämnar vi en kommentar på det också, så hoppar vi in i videon. Okej, det som jag presenterar här är ett Serie A-lag. Och Serie A är en ganska billig liga, har alltid varit, sett till den typen av kvalitet på spelarna som finns. Många av de här spelarna skulle vara 100 000 dyrare om de spelar i Premier League eller La Liga. Och en av sådana spelare är faktiskt Manolas, så vi kan börja är vår första spelare. Han är ruggigt, ruggigt bra, en favorit hos många. Det är på grund av att han är 1,89, har låg hög i work rates och har 83 pace, 6 försvar. Vi ser här att han har 80 i acceleration, 85 i maxfart. Men även väldigt, väldigt bra tacklingar, han är stark, han kan hoppa högt, alltså han har bra spänst. Han är aggressiv, en av mina absoluta favoritspelare på FIFA. Och skulle ni även kunna lägga till ett ankarkort, jag skulle använda ett ankarkemistilkort på honom. Men ni kan även spela skugga om ni vill ha extra pace upp till, vad blir det, 95 eller något sånt där för honom. Så att, se till att använda Manolas. Han är inte så dyr, han går ungefär från 30-35k. Jag hoppas, även om ni inte gör hela det här laget som jag har gjort, så hittar ni någon slags inspiration i laget i alla fall. Och sen har vi en OP-spelare som är Karstorp. Karstorp kommer från Feyenoord, om jag inte har helt fel. Han spelade även i Roma förra säsongen. Han hade ett riktigt, riktigt bra team of season kort på FIFA 17. Och han har inte de bästa tacklingarna. Han är inte den starkaste spelaren, men han är en 82 lång, vilket är okej för en ytterback. Han är snabb, så att han kommer att hinna ikapp de anfallarna som springer in bakom honom. Och han är rätt billig och ganska låg rated. Så han är en spelare som jag skulle rekommendera. Han har dock 83 aggressivitet, vilket är väldigt, väldigt bra. Vilket betyder att han är väldigt aggressiv på öppna bollar. Han är aggressiv i nickdueller. Han kommer göra allt det där som krävs, helt enkelt, för att ni ska kunna försvara ett mål. Och sen går vi in på Chesney. Anledningen till att jag tar honom är för att han är lite billigare. Han är 1,95 lång. Han har bra målvaktstats. Alltså om man tar mer kemi. Nu spelar jag bara min standard kemistil på honom. Jag har alltid standard på målvakter. Men då har han liksom 93 dig, 90 kontroll, 79 utsparkar, 95 reflexer och 90 i målvaktsplacering. Vilket är bra. Han är inte spelets bästa målvakt. Långt ifrån. Men han är billig. Och han kommer att göra jobb. Han kommer rädda de där skotten som går mitt på. Men han kommer inte göra de där spektakulära räddningarna uppe i krysset som kanske De Gea eller Courtois kommer att göra i år. Så att han är riktigt, riktigt bra. Honom skulle jag rekommendera att använda i mål. Han är bättre än Handanovic. Anledningen till att jag gillar Handanovic, jag är osäker om Chesney har det också, men jag tror inte det. Men det Handanovic har är den här mot endlags traiten, alltså en liten specialförmåga som han har. Och det är att han slänger sig ut i en mot en situationer, vilket gör det väldigt, väldigt lätt för motståndaren att bara placera bollen på sidan av honom. Jätteirriterande, framförallt jag som använder målvakten för att flytta honom med R3-spaken. Finns ett tutorial om hur man gör det på min engelska kanal, så glöm inte att gå in och subba där. Också på den kanalen finns en länk till den i beskrivningen. Någonting som är väldigt, väldigt stort i år i alla fall, att kunna flytta målvakten, vilket hörn ska ställa sig fram bak och allt sånt där. Sen har vi en beast i Koulibaly. Backlinjen är en av de lagets starka sida. Koulibaly är ett monster. Och det är lätt att se varför. Han är 1,87 lång, han känns längre. Jag fann att han var 1,93 på förra spelen. Han har krympt alltså. Men han är snabb. Han är otroligt stark med 94 i styrka. Har sjukt bra tacklingar. Han har hög, vilket är kanske ganska jobbigt att ha. Men han är fruktansvärt bra att ha i backlinjen. En av mina absoluta favoritspelare när det gäller försvarare i spelet. Så att se till att skaffa Koulibaly, för att han har bra spänst också. Sen har vi Alexandro, spelets bästa vänsterback. Inte så mycket att snacka om där. Han är snabb, han är stark, han har bra tacklingar. Han har liksom 79 stycken, 92 uthållighet är bra. Han har 79 spänst, 84 ståtackling, 84 glidtackling, 81 i markering och sånt där.
Men han är även ett offensivt hot där, till exempel har 84 inlägg. Han har bra dribblingar med 81 i bollkontroll, 92 i dribbling. Han har även bra passningar med 81 i kortpass. Han kommer inte skjuta in skotten, men han går faktiskt att avsluta med till och med. Sen går vi in på det defensiva mittfältet, och det är Casemiro. Casemiro är en sån här spelare som många proffs bara, nej, alltså han är lite för klumpig, lite för långsam, allt sånt där. Men jag gillar honom väldigt, väldigt mycket. Och han är inte jättesnabb, men det är inte lika viktigt med snabbhet i år. Och han har sjuka tacklingar, han har bra passningar, och han är rätt stor på mittfältet. Han har bra work rates också, med medelhög, riktigt, riktigt beast, 89 styrka, 88 spänn. Han kan även nicka in hörner som ni ser, med 90 ståtackling, 88 markering, 87 brytningar, men även liksom bra passningar med 85 i kortpass och 82 i långpass. Han har också helt okej långskott med 79 i långskott och 86 i skottkraft. När det gäller kemistil på honom, man skulle kunna säga lätt att köra skugga, men jag skulle kört en katalysator eller en jägare på honom, för att han har tillräckligt bra defensiva stats, och framförallt om ni ska använda honom mer offensivt, så jägare eller katalysator är det som gäller. Sen hoppar vi in på det mer centrala mittfältet där. Jag har bara satt dem så här, ni kan ju ändra in-game hur mycket ni vill. Och där har vi Allan, som är en spelare som är väldigt, väldigt populär i Serie A. Det är för att han är billig, han är väldigt allround. Han är en defensiv mittfältare i mina ögon. Tyvärr så är han inte speciellt lång. Han är 1,75 lång, han är medelhög, vilket gör honom sin defensiv mittfältare skulle jag säga. Han har 4-star skill moves ändå. Spelar i Napoli, bra, alltså 68 i avslut för en defensiv mittfältare är rätt bra. Han har bra passningar, 82 i passningar. Han kan dribbla på med bollen, han är väldigt, väldigt smidig. Ni ser att han har 82 i rörlighet, 86 reaktioner, 80 i balans och sånt där. Han har en bra tacklingar med 85 i ståtackling, 85 markering. Och framförallt så kan han springa hela matchen med 95 i uthållighet. Han är inte jättestark, men han är aggressiv och han kommer vinna bollen åter på mittfältet. Och framförallt hyfsat snabb på central mittfält där. Sen går vi in på Hamsik. Hamsik är en ruggigt, ruggigt bra spelare, en riktigt tvåvägsspelare. Hans work rate är hög medel, men han har 5-star weak foot. Han är 83 lång, vilket är rätt högt för en central mittfältare. 5-star weak foot, sjukt skönt att ha, framförallt om man spelar som till exempel som Cam. Han är kanske lite långsam för det. Men han har ändå 70 pace, 79 avslut, liksom 82 skottkraft, 83 i långskott. Bra anfallspositionering, 88 där. 88 i kortpass, 83 i långpass. Bra dribblingar med 87 i bollkontroll, 86 i dribblingar. Bra tacklingar även för att vara en offensivare mittfältare. I 75 i markering, 73 i ståtacklingar. Inte riktigt bra glidtacklingar, men det duger helt enkelt. Han är inte jättestark, men han är en väldigt, väldigt teknisk offensiv mittfältare som även är ganska lång. 5-star weak foot är det som jag älskar absolut mest med Hamsik. Jag spelar mycket med honom på 18, även testat honom i år i draften, och han är riktigt, riktigt bra. Kajon då, högerytten. Det som är svagheten med Serie A är ju att de har ju inte riktigt, riktigt så bra yttrar. Och Kajon är dock den bästa högerytten skulle jag säga. Men han är ganska snabb, han har 88 i pace. Han har även helt okej avslut med 78 i avslut. Inte jättebra skottkraft, men bra volleyskott, bra positionering, vilket gör att han kommer ta de där löpen in bakom på ett rätt skönt sätt. Han har bra inlägg, han har bra passningar faktiskt för vad nytter. Och han har väldigt, väldigt bra dribblingar. Han kan springa hela matchen med 71 uthållighet. Han är inte så stark dock, men det absolut värsta med honom är ju hans 2-star weak foot, vilket gör att man kan bara skjuta med hans höger fot i princip. Men annars så är han väldigt, väldigt bra spelare. Man kan även ha Cuadrado om man skulle vilja ha honom, eller Verdi. De funkar lika bra de. Sen har vi Mertens, vår lilla speedkula på topp. Riktigt, riktigt bra spelare i år. Jag älskade att spela med honom. Jag hade ett seriallag från början och spelade med Mertens mycket. Och han är en riktigt, riktigt skön spelare. Han är väldigt, väldigt snabb, framförallt när det gäller accelerationen. Han har bra skott med 86 i avslut. Han har hög låg i work rate. Han har 4-star weak foot och 4-star skill moves, vilket gör att han kan skjuta med båda fötterna, och man kan även göra skill moves med honom. Och han har bra passningar, men som han är absolut bäst på är de här dribblingarna med 94 rörlighet, 92 balans, 88 reaktioner, 89 bollkontroll, 91 dribblingar. Ni ser själva. Han har inte så bra uthållighet dock. Han blir trött ganska snabbt, vilket inte jag riktigt gillar, eftersom jag gillar att pressa rätt hårt, och då behöver man hög uthållighet på spelarna helt enkelt. Men Mertens är en riktigt, riktigt bra spelare att ha. Och sen har vi Douglas Costa, som är den snabbaste spelaren i laget. Han har 5-star skill moves, han är vänsterfotad, inte så jättelång. 3-star weak foot, inte bra, men det får duga helt enkelt. Han är överlägsen den bästa vänsterytten i Serie A. Han har 97 i acceleration och 93 maxfart, 86 skottkraft, men han har bara 67 avslut.
Om ni ska spela med Douglas Costa så måste ni ha någon slags kemistil som ger honom 3 plus i skott. För att 67 avslut är inte tillräckligt helt enkelt. Sen har han ganska bra passningar dock. För att vara en ytter, samma där, 84 inlägg. Han är även där liknande stats som Mertens när det gäller rörlighet, balans, bollkontroll, dribblingar. Men han är inte så stark heller. Men han är en riktigt, riktigt bra ytter. Det finns många sätt man kan spela den här formationen på. Man ska kunna spela den så här. Med Hamsik som kliver upp lite så skulle man kunna ha till exempel, man kan inte välja taktik här nu, men att Casemiro stannar och Allan stannar. Man ska kunna spela en 4-3-2-1 på det här sättet med Mertens egentligen på topp här. Så här skulle man kunna spela. Så här hade jag spelat förmodligen den här formationen. Man kan även spela en 4-2-3-1 med det här laget. Då skulle jag spela något ungefär så här tror jag in game. Med Casemiro och Allan sittande, Hamsik, Cam och så de här två yttrarna med Mertens på topp. Och sen ska man även kunna spela en diamant och det är väl de mest mest gillade formationerna. Jag ska försöka hitta diamanten här. Man kan även spela en diamant som sagt med den här formationen och då skulle jag väl ha någonting sånt här ungefär faktiskt. Så att det är ett rätt bra lag och det är bara 400k för det här laget. Har mycket pace och har mycket styrka där bak. Du saknar kanske det där inläggshotet. Kaihon kanske får vara det. Men annars så du har skillmovesen, du har rörligheten, du har fysiken på mittfältet. Så det är riktigt, riktigt bra lag. Och glöm inte att gärna tipsa mig vad jag skulle kunna göra för typ av videos i framtiden. Och att subscriba på min kanal och lämna en like på den här videon. Så fan ha en så bra dag allihopa.